Lägg ner. Släpp den här. Sätt på bilden. Sätt på plastet. Sätt sedan på ringen. Ser ut så här. Sätt sedan på hatten, fast den vägen. Så. Skifta runt. Pressa ner. Behöver inte trycka så hårt. Dra ner. Plopp. Då kommer den sedan sitta. Lyfter upp. Så lyfter man upp hela insatsen där. Kommer den ha följt med. Sätter du den där. Ja, man har ju såklart den här där. Så. Så sätter man hela insatsen där. Där. Sen så sätter du den vägen. Den här gången. Inte med hatten uppåt. Eller upp och ner. Då sätter man den vägen. Med. Sen trycker man. Och klar.